Jag är just nu i Madrid, men om du har läst titeln på den här videon vet du att vi ska vidare till LA. Vi mellanlandar bara här. Klockan är 12:16 svensk tid. Jag har inte sovit. Jag sov några timmar på planet, men jag tror jag sovit 3 timmar totalt från igår. Ni hör ju på mig, jag kan inte prata, jag är så trött. Vi ska i alla fall vidare till LA. Planet lyfter om 35 minuter, så jag måste boarda. Men ni ska få hänga med på resan, så jag hoppas ni är taggade för en LA-vlogg. Häng med! Vi är framme och incheckade på hotellet i LA och det har varit en lång resa, minst sagt. Klockan är 17:50 här, men 02:50 svensk tid, så det har gått över 24 timmar sedan taxin kom och hämtade mig i Stockholm, för den kom 02:30. Och jag sov ingenting söndagen till måndagen, så på de senaste nästan 2 dagarna har jag bara sovit 4 timmar och de är på flygplanet, så jag har varit piggare. Men jag är sjukt taggad att vara här. Det är ganska grått ute just nu, men betydligt mycket varmare än Sverige, så jag ska absolut inte klaga. Och anledningen till att jag åkte till LA är för att jag är här tillsammans med Barbells för att spela in bara massa fett content. Barbells har ju blivit väldigt stort i USA, vilket är sjukt kul eftersom att det är ett svenskt företag. Så vi åkte hit för att spela in content och liksom checka läget. Och jag kommer ju såklart ta med er här på YouTube bakom kulisserna, så jag hoppas ni är taggade på content här från LA. Men jag har ju inte visat er rummet, så jag tänker att ni ska få en snabb roomtour. Okej, så vi bor på Hilton Hotel, ett som ligger ganska nära flygplatsen, vilket var ganska smidigt och skönt. Och som ni ser har jag fått ett väldigt stort rum med 2 stycken dubbelsängar. De hade inga rum lediga med bara en säng, så vi fick varsitt rum med 2 dubbelsängar. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra med 2 stycken dubbelsängar, men jag ska absolut inte klaga. Vi har ett ganska stort skrivbord, vilket kommer vara nice, för jag kommer sitta här och redigera en del, typ den här videon som jag spelar in nu. Här står det "Welcome Philip", vilket är trevligt. Sen vidare till toaletten, badrummet, vad ni än vill kalla det. Jag ska se om jag kan tända. Så där. Och det ser ut så här. Mycket trevligt, mycket nice. Jag har ingenting att klaga på. Det här är inte min första gång i LA. Det här är faktiskt min 3:e gång. Jag har varit här 2 gånger innan. En gång 2012, om jag inte minns fel. Eller 2013 och en gång 2015 med min familj. Så det är inte min första gång här, men det är ju en väldigt stor stad och det var nästan 10 år sedan nu, 8 år. Så jag har mycket att upptäcka och jag är otroligt taggad att vara här igen. För er som inte vet, jag har ju växt upp ett diehard Los Angeles Lakers-fan, Kobe Bryant-fan. Så ja, den här staden har ju alltid haft en liten speciell plats i mitt hjärta och det är fantastiskt att vara tillbaka. Alltså det är så häftigt när man sitter här och kollar. Jag är i LA liksom, jag tycker det är svinhäftigt. Så planen de kommande dagarna är som sagt att spela in content för Barbells, för det här är trots allt en jobbresa. Det gör inte mindre kul för det här, men det är en jobbresa, så vi ska spela in en massa content för Barbells och vi har mycket roligt planerat. Imorgon ska vi till kontoret här i LA, Barbells-kontoret, och träffa deras USA-team, vilket ska bli riktigt kul. Sen har vi som sagt en massa annat planerat. Jag ska spela in lite till mina kanaler också såklart när jag ändå är här i LA.
Jag har en riktigt rolig dag planerad på torsdag. Eller dag och dag. Jag har en specifik sak som händer på torsdag. Ni som känner mig, ni som vet vad jag har gjort typ hela mitt liv, kan nog räkna ut vad jag kommer göra på torsdag. Jag har gjort det innan, men det var många år sedan. Och jag kommer såklart ta med er. Så jag tänker att jag ska dela upp LA med två YouTube-videos. Ni ska få följa med behind the scenes liksom och se allt som händer. Så två LA-vloggar, en som jag gör nu då idag resan hit. Och så får ni följa med imorgon i den här videon. Och sen så gör jag en till video. Jag ska nu lägga mig och chilla ett tag, så ska vi ta oss ut och gå en liten promenad i området. Och hitta något att käka. Sen så kommer vi nog inte göra speciellt mycket mer idag, för båda är helt sega i huvudet. Jag försöker verkligen prata och säga saker som make sense just nu, men jag vet inte hur bra det går. Men jag tänker att jag tar med er sen när vi går ut och käkar och tar en liten promenad, så får vi se vart dagen tar oss. Vi är ute och går nu. Vi letar efter någon Target eller någon mataffär, för vi vill ha lite dricka och sen så ska vi försöka hitta något att käka också. Jag vet inte riktigt vad som finns här i närheten, men jag är inte kräsen. Jag tror inte att Isak är kräsen heller, så att vi kommer ta någonting. Nej, men vi snackade precis om det, att allt är så mycket större än vad vi är vana med i Sverige. När man kollar på kartan liksom vart hotellet ligger, så tänker man att det är ganska nära stranden. Men sen så inser man att det är liksom en timmas promenad till stranden, för att allt är så stort. När man zoomar in så ser man så här, på den här lilla ytan får det plats 50 hus. Så att det är väldigt stort, så vi får se vart vi tar oss nu och vad vi hittar. Man borde ju typ ta deras shackburger bara för att ha typ de här. Okej, då blir det dags för middag och jag ska käka Shake Shack för första gången. Så jag är sjukt taggad. För er som inte har talat om Shake Shack, så är det liksom typ, jag skulle säga att det är USA:s max. För det ska vara lite fräschare typ och lite bättre råvaror än många av snabba kedjorna. Det är helt enkelt en hamburgarkedja som har väldigt bra rykte. Så här ser deras shackburger ut. Det kändes givet att ta deras shackburger. Och det här brödet är som en, alltså som ett moln. Och jag älskar ju potato buns, så vi får se. Den ser väldigt bra ut för att vara en snabbmatskedja liksom. Det ser ut som en riktig smashburger. Vad kostar den här? Jag tänkte säga att den här är typ den bästa cheeseburgaren jag någonsin käkat. Som, alltså, om man säger Donken, Max. Jag jämför ju inte liksom med Bapp och Funky Chicken. Men sen så insåg jag att den kostar 100 spänn typ. 90. Och för 90 spänn så, den är väldigt god. Men det känns som att svenska kronan mot dollarn är ju helt helt värdelös nu, så allt är ju dyrt. Men alltså, väldigt gott. Väldigt gott. Det här brödet var dunder alltså. Och sen tog jag deras Korean fries. För jag tänkte, de såg väldigt goda ut. Och på botten så finns det ju helt vanliga fries. Så jag får lite både och. Jag har hört ganska bra om de här också. Så vi testar. Isak som jag käkar med här har käkat på Shake Shack innan. I New York, och han påstår att det är finns bättre Shake Shacks. Men alltså, det var svingott. Vi fick någon sås till. Jag vet inte vad det är för sås, men jag gissar väl att det är deras signature sås eller någonting, för vi beställde ingen sås. Så testa den. Smakar typ gravy, pepparsås, gravy blandat med barbecuesås. Är det inte en ganska valid? Men den var god. Kanske inte den bästa dipsåsen jag har käkat, men den var god. 1-10 på Shake Shack. Första gången jag käkar. Alltså jag hade höga förväntningar. Jag tycker ändå att det möter mina förväntningar när det kommer till snabbmat. Sen att priset gör att det får lite lägre betyg. Men alltså så här, som en snabbmatskedja, 8 av 10. Gott. Men
kan tänka mig att det finns bättre. Jag ser en Popeyes där borta nu framför mig. Och jag vill testa Popeyes chicken sandwich väldigt länge. Så jag får nog se till att göra under vistelsen i LA. Där är middagen uppäten. Nu ska vi dra till Target och handla lite, så häng med. Alltså jag får sån sjuk nostalgikänsla av att gå runt här på Target från när jag bodde i USA på mitt utbytesår i gymnasiet. Det är någonting som är speciellt med att gå runt på amerikanska eller i amerikanska butiker. Folket här är så, de är så amerikanska. Alltså amerikaner är så stereotypiska tycker jag. De är verkligen exakt som vi tror att de är och så som de är på filmer och så som vi skämtar om dem. De är exakt så. Men vi behöver i alla fall handla lite grejer för det finns ingen dricka på hotellet. Vi har inte frukost faktiskt som ingår, vilket var en besvikelse. Så vi får handla lite grejer och sen helt enkelt käka frukost ute. Men vi ska plocka på oss lite smått och gott här på Target. Jag är nyfiken på om det finns Nocco. Vi har hittat Bearbells, men jag tror inte att de har Nocco på Target. Men vi får se. Det här är någonting jag har saknat från min tid i USA. Det är väldigt sällan man hittar Diet Dr. Pepper i Sverige. Det är typ bara på de här amerikanska butikerna som finns lite överallt i Stockholm. Men det tycker jag är riktigt gott. Mängden flingor, flingsorter som finns är ju helt ofattbart. Om ni har testat Cinnamon Toast Crunch så vet ni. Det är nog min absoluta favoritsmak, eller favoritsmak, favorit, mina favoritflingor. Det är inte det nyttigaste man kan käka på morgonen, men det är jävligt gott alltså. Här har vi mjölken som jag önskar fanns i Sverige. Fairlife mjölk. Alltså jag drack den här hela tiden när jag bodde i USA. Jag ska se vad den innehåller, jag kommer inte riktigt ihåg. 13 gram protein per 80 kalorier. Alltså det här är ju i princip en proteinshake. Och tänkte jag göra en proteinshake med lite tyngre vassle och Fairlife mjölk. Alltså vi måste fixa så att Fairlife kommer till Sverige. Diet hack eller? Typ. Ändå typ 45 spänn för två stycken Jello som jag kommer käka upp på 10 sekunder. Känns inte värt. Men alltså utbudet här. I Sverige har vi liksom Arla kvarg och någon proteinpudding. Här snackar vi protein, yoghurt, pudding i alla former och smaker. Bland proteinbarsen hittar vi såklart Bearbells. Men alltså kolla på det här. Kolla proteinchips-kollektionen. Alltså vi snackar inte en, två smaker. Vi snackar en hel drövs av smaker. Och de har även protein pop tarts. Alltså jag som älskar proteingrejer. Det här är ju liksom min drömvärld egentligen. För det finns proteinversioner av allting. Okej, då är vi klara på Target. Det blev typ bara dricka som ni såg. För man var typ inte sugen på speciellt mycket efter Shake Shack. Och vi ska ändå till Bearbells-kontoret imorgon och vi ska iväg. Så att det kommer finnas saker att käka. Så dricka har jag nu i alla fall. Nu ska vi tillbaka till hotellet. Så vi ses när jag är tillbaka på rummet. Jag är tillbaka på hotellet. Klockan är nu 20:46 amerikansk tid. Men det känns som att den är, jag vet inte längre, mitt på natten, på morgonen. Jag kan typ inte sätta fingret på det. Man känner sig bara helt grötig i huvudet. Många av er tänker säkert, gå och lägg dig. Men Lakers spelar just nu mot Nuggets, match 2 i playoffs. Och på torsdag spelar de match 3 i Los Angeles. Så det är självklart att jag måste se matchen. Och den är på nere i lobbyn i baren. Så jag tänker att jag går ner, kollar matchen, går upp igen, borstar tänderna, duschar och går och lägger mig. Så ses vi igen imorgon.
Klockan är strax efter 8:30. Vi har gått nu i typ ish en halvtimme. Vi håller på att ta en typ 4 kilometer lång promenad till Barbells-kontoret här i LA. Så det ska bli riktigt spännande att se hur de har det. Vi ska spela lite content med dem som jag berättade för er igår. Så vi tar bara in miljön och går dit helt enkelt. Varken jag eller Isak hade något emot att gå. Vi har fortfarande inte käkat någon frukost, så vi får se vart vi hamnar, vad vi käkar. Det kanske blir en bärbetsprotein bort till frukost, jag vet inte. Något jag ser väldigt mycket fram emot, det är att knäppa min första nocco här i USA. För det var många timmar sedan jag drack min nocco och jag ser fram emot att testa någon amerikansk nocco som vi inte har i Sverige. Vädret är inte det bästa. Det är ganska varmt, det är sjukt fuktigt. Jag vet inte om ni ser på mitt hår, det är fortfarande blött. Och nu har vi ändå gått liksom en halvtimme utomhus och det är fortfarande blött. Jag var tvungen att ta med min hoodie för att det känns som att jag svettas även fast det inte är så varmt. Det är typ 19 grader men det är otroligt fuktigt. Så vi hoppas väl på att det kommer klarna upp lite senare på dagen. Men vi får se. Okej, vi är framme på kontoret och det första jag hittade mig var en Nocco Blue Raspberry och jag har varit väldigt taggad att testa den här. Nu måste jag bara hälsa på någon här. Alla som har testat den här snackar ju om att den är väldigt söt och syrlig på samma gång och ni vet ju att min favorit är Raspberry Blast så att det ska bli väldigt spännande. Mm, vi testar. Ja, den var väldigt, väldigt god. Hade den funnits i Sverige så hade jag druckit den väldigt ofta. Det som alla säger, den är söt men samtidigt lite syrlig. Och jag gillar ju de här söta smakerna. Jag älskar ju liksom Blast och de smakerna. Väldigt god. Alltså om jag ger den 1-10 så lätt en 9. Nu ska vi träffa Barbells-teamet och planera lite content med dem. Snacka lite med dem och spela in content också. Jag får se om jag filmar någonting. Jag kanske lägger in några av videorna i den här videon. Annars så får ni gå in och kolla Barbells TikTok om ni vill se alla videos vi kommer göra här i USA. För den här YouTube-videon kommer förmodligen komma ut samtidigt som vi håller på att posta dem. Inte efter att vi har postat videorna på TikTok. Så att in och följ Barbells på TikTok så kommer ni se allt content vi spelar in här. Nu ska ni njuta den här. Vi ses sen. We met, I think we met briefly in the office when yeah, I was in Sweden. Yeah, I think so. Philip. Ben, nice to meet you. Okej, jag drack typ precis min första Nocco, men nu hittade jag denna också. Och jag har verkligen velat testa Melon Blast, så jag tänker att vi knäpper en till Nocco och testar den här också. Mm, det luktar gott. Ja, det här är gott. Påminner väldigt mycket om Melon Crush som vi hade i Sverige. Också dundersmak. Jag tror jag gillar Blue Raspberry lite mer, men alltså lätt. 8,5 av 10, alltså dundersmak. Hade den här funnits i Sverige hade den varit i min veckliga rotation. Nu ska vi spela in en video där jag testar amerikanska Barbells bars och se om jag känner någon skillnad. De har även en silverbar som jag ska testa på en ny smak som kommer snart. Så det ska bli väldigt spännande. Som ni ser har jag fått lite merch också. Men nu ska vi spela in, så jag pratar mer senare.
testar amerikanska Barbells Bars del 1. Vi är på Barbells kontoret här i LA och som ni ser har jag fått några amerikanska Barbells Bars som jag ska testa. Let's go. Okej, vi har spelat in lite content för Barbells nu. Nu är vi på väg ut och ska försöka hitta superlim för jag kraschade min drönare. Jag lägger in video nu om jag filmade när jag gjorde det. Och på vägen nu ska vi försöka hitta något att käka också. Men jag såg där borta Kenpo Karate, vilket för mig är helt sjukt. För jag gick ju på Kenpo Karate i Sverige i, vad blir det, 7-8 år. Och Kenpo är liksom en, alltså det är samma. Jag vet att jag har träffat han som är Kenpo Karate, amerikan tränaren eller chefen, på ett läger när jag var liten. Så jag vet inte vad oddsen är att jag går ut på en gata där samma karatestudio som jag har gått på i Sverige ligger i Los Angeles. Men det var lite sjukt tycker jag. Solen har börjat komma fram lite nu som ni ser, vilket är väldigt nice. Och det känns verkligen på temperaturen. Jag håller på med en Barbells-tröja nu, jag hade lätt kunnat gå i t-shirt. Och klockan är liksom 12:30 snart och det enda jag har käkat idag är typ så här 3 proteinbars till videos. Så det är dags att käka någon mat, känner vi. I'll have a hot lunch meal deal. Chicken breast. Alltså de här donutsen, jag vill bara testa allt. De har apple fritters som de heter. Jag skulle beskriva det som en kanelbulle apple pie friterat och glazat. Det är så sjukt gott. Så här ser de ut. Jag känner att innan jag åker hem från LA så måste jag ha testat en sån igen, för jag har inte käkat en sån sedan jag bodde i USA för, vad blir det, 4 år sedan. Okej, då har blivit dags för en välbehövlig lunch. Vi drog, som ni såg, till Dunkin' Donuts och jag köpte mig en, vad hette den? En hot sandwich chicken breast. Och det här ser ändå väldigt nice ut. Jag tror vi har mayo, kycklingbröst, bacon, avokado och ost. Så det här kan ju inte vara äckligt. Mm. Det var riktigt gott alltså. Till detta tog vi även en varsin påse chips. Och som ni ser så har solen börjat komma fram, vilket är fantastiskt. Det blir så stor skillnad på hur varmt det känns när solen skiner och inte. Nu känns det liksom som att man är utomlands på riktigt. Barbecue chips, nice. På vägen tillbaka hittade vi även superglue. Så jag ska försöka limma ihop min drönare. Eller försöka, jag kommer kunna limma ihop den. Det ska inte vara några problem. Jag måste nog även byta propellerna på den. För de är lite scratchade. Men det ska nog lösa sig. Nu steker det alltså. Sådär. Jag tror ändå att jag har lyckats rädda den. Att ta sönder den här hade inte varit det roligaste, så jag hoppas att det här gör susen. Vi ska köra till Venice Beach och Santa Monica nu för att spela in content. Vi fick låna deras Nocco-bil här som ni ser just nu. Alltså riktigt fet. Lite nervös för att köra i LA dock, men det ska nog gå bra. Vi är framme i Santa Monica, precis vid piren. Jag hittade en parkering precis här på gatan, typ 100 meter bort.
fick parkerade, så jag är ganska stolt med min insats. Och alltså, det är riktigt fett att köra i LA. Man tar verkligen in staden på ett helt annat sätt. Och trafiken är kaos, men det funkade, vi tog oss hit. Och där nere har vi stranden. Vi är vid Santa Monica Piren nu på Venice Beach och spelar in content för Barbells med olika skyltar. Som ni ser här har vi en skylt där det står: "Do you want to try these try some Swedish protein bars?" These nuts. Try these nuts. Nej, "Do you want to try Swedish protein bars?" Jag kan inte prata. Nej, så jag står och håller upp olika skyltar och så spelar vi in lite videos. Vi har två videos avklarade. Försöker få den här avklarad nu. Men alltså, vädret öppnade upp sig väldigt nice. Solen steker och det är hur vackert som helst här på Venice Beach. Så man får ju försöka njuta medan vi spelar in, alltså, eller försöka. Man njuter snarare medan vi spelar in. Men nu ska jag ställa upp mig här med skylten och försöka få några som går fram till mig. Vi är tillbaka till Barbells och Nocco-kontoret för... Vi måste vara tillbaka innan 17 för att sluta jobbet, för att lämna bilen. Men klara på Santa Monica och Venice Beach för idag. Det har gått riktigt bra. Vi kommer nog definitivt åka tillbaka, för det var riktigt nice där. Och riktigt nice att spela en videos också. Det är så sjukt fint och mycket roligt folk. Men vi fick till många bra videos idag, vilket känns nice. För det är hela poängen med den här vistelsen. Så vi får se om vi åker tillbaka dit imorgon eller på torsdag. Vi ska även åka till UCLA imorgon eller torsdag och spela in content med studenterna. Så det ska bli superkul. Men nu tillbaka till kontoret och sen så ska vi nog tillbaka till hotellet en stund. Så får vi se vad som händer efter det. Vi är tillbaka på kontoret. Vi fick precis reda på att vi får behålla bilen under vår vistelse, vilket är väldigt nice, i alla fall idag och imorgon. Så vi kan ta bilen till hotellet så vi slipper gå de här 4,5 kilometerna tillbaka också. Isak tog med sig svenskt godis till amerikanerna, för det har ju blivit en sån hype-grej i USA att svenskt godis är det bästa. Så de har testat och alla tycker att det är väldigt gott. Ska se om de vill svara på vad de tyckte. It was really sour. Sour? It was really good. Which one was your favorite? You tried the like... skull. The skull? The red and yellow skull. Ja, hon tyckte bubs, den här dödskallen var bäst. Did you like the licorice? No. No? How about you? I don't like licorice. It was salty. Salty? A little tingly at first. Yeah. Surprised, but it was good. Okej. Ja, men vi ska i alla fall dra tillbaka till hotellet nu. Och jag ska försöka dra ett träningspass snabbt på gymmet. Och sen så ska vi hitta en restaurang att käka på ikväll. Så vi får se vart vi hamnar. Shoutout till amerikanerna som låter oss låna bilen så vi slipper promenera. Och den är riktigt nice, alltså jag körde ju den förut. Typisk så här amerikansk truck. Men den ser så fet ut med Miamin på. Oh, banger! Jag är tillbaka på hotellet, klockan är 18.46. Det tog oss typ 40 minuter att hitta en parkering här vid hotellet. För den enda vi hittade från början var hotellparkeringen som kostar typ $47 per natt. Och vi ska bara parkera en natt och det kändes väldigt dyrt. Men efter 40 minuters letande, utan någon tur, så fick vi trots allt parkera på hotellparkeringen. Hittills har det varit en superbra dag. Vi har fått väldigt mycket gjort, mycket content inspelat, vilket är det viktigaste. Men vi har haft det superbra och det har varit jättekul att träffa de som jobbar, medarbetarna på Barbells och Nocco-kontoret här i USA. Supertrevliga och ett väldigt mysigt kontor. Jag visade er innan hur det såg ut och det var superfint. Inte lika stort som i Sverige, men fortfarande väldigt fint och trevligt. Jag hade inte haft någonting emot att gå dit och jobba. Nu ska vi i alla fall bara chilla på hotellet i typ 15-20 minuter och sen höras av vad vi ska göra härnäst. Jag är inte riktigt säker på vad vi ska göra.
göra. Antingen så ska vi gymma på hotellet, eller så ska jag ut och springa och spela in en springer tills video. För jag har inte spelat in någonting idag, så jag har ingenting att lägga ut imorgon på TikTok och Instagram. Så jag funderar på att göra det, för det vill jag ändå göra. Frågan är om man orkar, och jag vet inte riktigt vad jag ska springa tills jag hittar. Så det kanske inte blir någon video på TikTok och Instagram imorgon, vilket inte säger er någonting, för jag vet inte när den här YouTube-videon kommer upp ändå. Så jag vet inte riktigt vad jag ska göra helt enkelt. Jag tänker i alla fall att jag ska chilla ett tag nu och samla lite energi, fundera lite, så får ni helt enkelt se vad vi gör. Okej, klockan är nu 19.43 och jag har varken sprungit eller gymmat. Alltså jetlagen slog ändå till nu på kvällen skulle jag säga. Jag har suttit och redigerat lite av det vi har spelat in idag, och ja, bara chillat. Vi bestämde oss för att vi ska gymma imorgon på Nocco/Bärbelskontoret på morgonen istället, så det blir inget gym idag. Så vi ska nu sätta oss och redigera massa av Bärbels content. Vi har spelat in massa av Bärbels content, massa av contentet. Vi ska redigera videos som vi har spelat in idag och skicka över till Sverige så att de kan lägga ut det på Bärbels kanaler imorgon. För vi är ju 9 timmar bakom, så att vi måste göra allt lite strategiskt. Och sen så ska vi dra ut och käka. Så jag tänker att jag tar med er på middagen. Vi får se vart vi hamnar. Jag hoppas att ni tycker det har varit kul att följa med hittills. Jag har försökt filma så mycket som möjligt. Det här med YouTube-vloggande är väldigt nytt för mig. Men jag har verkligen försökt ta med er på så mycket som möjligt och göra det intressant att kolla på. Så ni får jättegärna gilla videon om ni tycker att den har varit bra. Ni får jättegärna kommentera och skriva vad ni tycker är bra och kanske mindre bra, jag vet inte. Jag har ingen aning om hur lång den här videon kommer bli. Det är ju trots allt 2 dagar, eller i alla fall 1,5. Oavsett vill jag tacka alla er som har kollat hela vägen hit. Det uppskattas jättemycket. Men videon är inte slut här. Vi ska som sagt sätta oss och redigera lite. Och sen så ska vi ut och käka. Så vi ses när vi är på väg till eller på restaurangen. Okej, det har blivit dags för middag. Vi bestämde oss faktiskt för att käka på hotellet. Klockan blev ganska mycket innan vi hade redigerat klart. Och det mesta är stängt, så vi tog det enkla valet och satt oss här. Vi tog in en varsin, eller beställde in en varsin fish and chips. Ändå en ganska rejäl tallrik och det ser väldigt gott ut. Vi har även NBA playoffs här framför oss, vilket ni vet att jag inte klagar på. Så vi ska käka upp nu och sen är det väl bara att gå upp till rummet igen och försöka sova. Först ska ni få en liten taste test på det här bara. Alltså crunchet på fisken och pommesen var ju crunchnivå 10 av 10. Jag vet inte om ni kunde höra. Fish and chipsen får en tumme upp. Nu ska vi checka upp, fortsätta kolla på matchen. Vi ses igen när jag är tillbaka uppe på rummet. Klockan är nu 11:15 och jag är tillbaka på rummet och borde verkligen sova. Det har varit 2 väldigt långa dagar. Igår med 23,5 timmars resande räknat med transport till och från flygplats. Så det var inte ens igår, utan det var ju 1,5 dags resande typ. Och idag har vi varit igång ändå hela dagen trots att vi har varit jetlagged. Så nu är det dags för mig att sova, ladda batterierna inför imorgon. Imorgon är det onsdag och vi åker som sagt hem på fredag. Jag tror inte att jag kommer spela in en video för YouTube imorgon, men på torsdag har jag en speciell dag framför mig. Ni kommer få se vad jag menar, för jag kommer spela in ännu en vlogg på torsdag. Så prenumerera om du inte redan gjort det och gilla videon ifall ni är taggade på nästa vlogg här i LA. Nu måste jag sova, tack för att ni har kollat, ni är bäst.